Godnatt, Edith. Godnatt, Margot. Vem tar sakta i backen? Vem mässar du till? Min vän Avery. Avery. Avery? Är det ett pojknamn eller ett flicknamn? Spelar det någon roll? Nej, nej, det spelar ingen roll om det inte är en pojke. Jag vet vad som ger dig till pojke. Oho, du gör du? Jag flintskallen. Åh, ja, just det. Ibland tittar jag på den och tänker att en liten kyckling ska ploppa ut. Godnatt, Agnes. Bli aldrig äldre. Ursäkta, Gru. Agent Lucy Wilde från AVL. Du måste följa med mig. Och tyvärr, men jag fritt rollen! Du borde inte uppge ditt val av vapen förrän efter avfyrandet. Ett exempel. Elchocksläppland! Antiskurkliga, en organisation som bekämpar skurkar på global nivå. En ny skurk har dykt upp. Du vet hur skurkar tänker. Det är därför vi har fört dig hit. Tusen nålar! Ja, jag är SLs ordförande, Silas Rumpbotten. Rumpa. Mycket lustigt. Ska du verkligen rädda världen? Jajamän, baby! Gru är med i matchen igen med coola bilar. Funkar de bra? Och med vapen!